Om dina kollegor använder Office 365 blir det väldigt enkelt att hitta en tidpunkt för ett gemensamt möte. Jag klickar för att skapa en kalenderanteckning, går till mer information och till schemaläggningsassistenten. Jag skriver in de användare som jag vill att ska delta i mötet. Och jag ser här vilka tidpunkter dessa personer är upptagna och kan då konstatera att mellan 12 och 1 lyckas det att ordna ett möte som passar oss alla tre. Jag klickar på OK. Jag lägger till rubrik och plats och skickar iväg möteskallelsen. Möteskallelsen ser ut så här och den accepteras på olika sätt. Oftast är det bättre att skicka svaret nu så att mottagaren ser det. Jag har fått första svaret och ser att en användare har accepterat. Av den andra har jag inte ännu fått svar.